visa om det är båtar här. Jag ser ju fisk om det är båt där. Ja, kommer de nu. Det där är ju inte helt optimalt för fisket har jag hört. De där äter ju fisk. Det är inte bara någon nis i alla fall, tror jag inte. Nej, får vi stopp nu? Nu ska vi se om vi kan... Men det håller på att gå sönder. Slibromsen ändrar sig. Den blir mjukare för varje rusning. Jag har fått bra med sig upp. Uppe i frivatten här också, som är intresserade. Kommer han? Säg igen. Hyfsad. Nej, han vill inte nu. Ett kilo kanske? Något sånt. Jag ryckte det till ordentligt i det där spöt, men det fastnar fan inte. Ta dem alla.
jävlar. Sägen. Ja, jag menar sen flera sägen under där med vissa bra träffar. Ta upp den rätt snabbt så de andra inte hinner simma helt ifrån. Äh, det är gott om sig under här. Åh jäklar, nu vart han inte så glad dock. Kommer han. Hyfsad jäkel. De andra ungefär. Ja, 7-8 kilo. Hundra 80 meter djupt. Mitt ute är bara där om. Någonting precis under båten nu också. Jävlar, det är en fin träff rakt under båten. Fan, är 0 meter under båten. Nej, tror jag var 40. Det är någonting jävligt stort. En meter under båten. Jävlar, det släppte det. Helvete, det är fisken där som är stora alltså. Även försvann den nu. De är här under alltså. Ligg still. Nu ska jag vara beredd på att nu smäller någonting riktigt jävla stort på snart där. Hade på någonting på uppvägen. Någonting stiger mot den. De gillar oftast att ta sig när man åker uppåt också, men de händer som tar den nedvägen här ibland. Två där nu. Två fisk att kolla på den. Ska vända snart. Det är en tredje där också bara runt. Fyra fiskbenan. Nu vänder vi här. Jävlar. Nej, en gång till var han på. Oh, han är på. Han är fan jävlar. Han tog den precis här. Ja, det var sjukt. Flera under där nu. Två till under där. Helvete.
lite högre fart denna gång. Här smalde han på. Lite mindre än det verkar som dock. Ja, i alla fall mindre. Dret. Här kommer nog släppa tror jag. Han sitter jäkligt dåligt. Vi provar. Nu är det någonting som stiger upp mot han. Ganska okej träffar också så nu. Vi får någon lite större här. Ja, nu har jag flera säger här vid båsen. Jävlar, det satt han på. Åh jävlar. Nej! Jävlar, där är den där träffen. Det var den jag hade på där. Det var exakt den här på jag ser nu. Det är svärest träffar. Fan att den är jävlar skulle släppa alltså. Det var en finare än där. Han är ju efter igen nu. Det är ju bara frågan om han är. Det här var inte lika stor dock. Eller, vi får se när han bara rusar. Jo. Oh, jävlar. Han är bra med tryck i sig ändå den här jäveln. Inte så han riktigt orkar rusa dock. Men jag känner att det är ganska bra gung i den. Jävlar, det blir så ska vi se här. Oj. Här kommer han. Hyfsad. Jag skiter också, låt han få skita slut. Tog i nedsläppet. Det är 5 meter verkar de vilja vara. Det är fint att ha auto-upp-funktion på djupryggen. Här kommer han. Hyfsad sig. Oj, han sitter lite dåligt.
någonting i nedsläppet. Igen, två gånger. Äntliga knyck. Den här rusningar. Jävlar vad han knycker. Kommer han. Den är fin. Den är fin. Oj jävlar, en vill inte. Oj, den sitter jättelöst. Då får vi nog ta med kroken. Den kommer att släppa den här. Men då får den släppa. Åh, vad lös den sitter.